Tjena! Otto här. Idag ska vi prata SOT eller Smart High Tech som har rapporterat Q1. Häng med! Ja, det här är ett spännande bolag. Nanobaserat termiskt gränssnittsmaterial som är revolutionerande. Jag tog det här bolaget till bevakning 2021. Jag investerade strax under 10 kronor. Men jag har också realiserat min vinst med över 100% avkastning. Det gjorde jag i höstas. Och det berodde delvis på alternativ avkastning. Jag hade andra innehav som jag hellre ville vara investerad i. Och dels så såg jag att det drog ut lite på tiden för att nå kommersiell och finansiell framgång. Men jag fortsätter att bevaka med intresse. Och nu är kursen nere på 16,50. Så att vi ska väl se här idag då hur Q1 såg ut och vad vi kan dra för slutsatser av det. Och jag tänkte att vi skulle titta på 5 områden idag. Dels den här tiden till kapacitet. Bolaget går ju från manuella processer till en automatiserad process för att framställa det här materialet. Så att det är intressant att förstå vad som är realistiskt då i tid till kapacitet. Och så kassa naturligtvis, eftersom det är negativt kassaflöde och inte någon intjäning att tala om, så behöver man ju relatera då till kassan och hur mycket pengar som går åt för att realisera den här produktionsvolymen och kapacitetsförmågan. Sen behöver vi titta lite bakåt vad bolaget har sagt och haft för ambitioner och hur väl det har fallit ut. För det är en sån här kredibilitetsfråga mot marknaden då. Och så ska vi titta på utsikterna framåt. Och så ska vi titta på börsvärdet och vad som jag kan tycka vara rimligt. Så vi tar de 5 punkterna helt enkelt. En i taget. Kör vi! Ja, så tid till kapacitet. Om vi tittar på vad det här bolaget står inför, så är det ju att gå från att vara ett litet bolag i en liten industrilokal där man manuellt producerar den här tekniken och produkterna, till att man behöver ha förmågan att massproducera och automatisera den tillverkningsprocessen. Det har ju varit känt en tid av aktieägare att det är det man står inför och det man investerar i. Nu var det också så att man tog in pengar då i somras i en riktad nyemission på runt 100 miljoner. Och då skulle den investeringen gå till att bygga produktionsförmåga. Men vi såg också att man använde en stor del av de pengarna för att köpa loss dotterbolaget i Kina. Och då kom ytterligare en nyemission här i december för att fortsätta den här expansionen av förmåga och kapacitet. Och då kommer vi till kärnfrågan kring hur lång tid det tar att bygga en automatiserad fabrik. Men innan vi gör det så tänkte jag gå lite grann in på min egen erfarenhet och kompetens i frågan, för jag anser den vara relevant. Jag har en civilingenjörsexamen från KTH i industriell produktion. Jag har jobbat i industriell produktionsmiljö i min yrkeskarriär. Och jag har sett produkter gå från idé till färdig produkt och hur man då produktionssätter det inom flera olika industrier. Och dessutom har jag jobbat med risk i relation till tid till kapacitet. Alltså när en fabrik tvingas stänga ner, hur snabbt kan man vara uppe och producera. Så inte för att sälja in mig själv i mitt CV, men det här handlar ju om kredibilitet. Att om man kan någonting om produktionsteknik så kanske man har en förmåga att vara bättre på att analysera det här läget då. Så det är väl min poäng, är väl just min förmåga att förstå de här beroendena. Men för den som inte har den bakgrunden och erfarenheten, då kan man ju göra egen efterforskning. Jag tycker att AI är ett väldigt bra komplement till den egna analysen. Och då måste man vara ganska bra på att prompta i AI, det vill säga hur du formulerar frågeställningarna kommer du få svar därefter. Men det här är också en ganska neutralt baserad frågeställning, att vad är ledtiden inom olika industrier för att produktionssätta massproduktion. Och det här är ett exempel på hur lång tid det kan ta, och den håller jag helt med om. Om man tittar då på processutveckling och testproduktion, det kan ju ta 6-18 månader där man optimerar recept, formfaktorer, hanterbarhet i linan och så vidare. Och det är ju det som SOT har sysslat med under en ganska lång period.
Sen har du design och uppförande av produktionslina. Det är ju det man gör nu. Alltså man sätter upp större och fler produktionslinor. Och normal ledtid för det är ju allt mellan 12 till 24 månader. Så att tror man att det här ska gå i en handvändning så behöver man nog kanske läsa på och sätta sig in i det i en större utsträckning. Och sen har vi skalning till industriell kapacitet. Det kan ta allt ytterligare då, på toppen av den här pilotfasen. Allt mellan 12 till 36 månader. Och det här beroende på vad som byggs och vad som licensieras till en eventuell partner. Vi har Henkel med i bilden här. Men min poäng är helt enkelt att om man lyssnar och tror på bolagets ambitioner i de här frågorna så behöver man lägga till industriell kompetens för att förstå hur svårt det här faktiskt är. Så det är väl min poäng att tid till kapacitet, att det här, hur bra det än ser ut så kommer det här att ta tid. Yes, och då går vi in på nästa fråga. Men som ni ser då, det blir en tumme ner på tid till kapacitet i min analys eftersom det här kommer att ta så pass lång tid att få det här att lira. Men då går vi vidare och tittar på kassan då. För att även om det tar tid till kapacitet så kan det ju faktiskt vara så att bolaget har en kassa som räcker fram till att realisera det här. Så det ska vi titta på nu. Ja, och på min hemsida som du har koll på, anmäl dig gärna till nyhetsbrevet. Och när du har gjort det så kan du gå in och titta på en SOT-sida där jag lägger upp det finansiella. Och då har vi den här grafen, de blåa staplarna det är omsättningen som ni ser är väldigt liten än så länge. Och de gula staplarna är kassan. Bolaget har ju då fyllt på ordentligt och kassan är välfylld. Och då behöver man ju göra någon typ av analys om hur länge den här kassan kan förväntas räcka. Och jag har väl försökt att titta på någon typ av burn rate i relation till att inte få upp produktionen här under större delen av 2025. Och att då kassan kommer att förbrukas. Den här kommer jag behöva justera under året utifrån hur mycket man faktiskt investerar i verksamheten. Det står ju i rapporten att det sker stora investeringar både i ny produktionsförmåga och personal och forskning och utveckling. Så det är möjligt att burn rate kommer vara ännu större. Och det måste man då ta hänsyn till. Men kassan som den ser ut idag relativt välfylld för att ta sig mot den här massproduktionen. Och det är ju positivt då. Och sen tittar man på omsättningen. Den ökar ju nu då. Sakta men säkert. Nu här har jag valt att presentera 12 månader rullande eftersom vi har så liten omsättning per kvartal. Då går i alla fall trenden här i rätt riktning. Vilket betyder att vi har en kundbekräftelse. Så att även om vi inte producerar några mängder ännu så ökar ju den här intäktsförmågan. Vilket är bra då. Och då blir det en gul tumme åt sidan för kassan för att den är välfylld idag. Vi vet att det kommer bli svårt att få intäkter innan produktionen har skalat och att det kommer ta en stor del av året innan det sker. Så kassan kommer att vara betydligt lägre när vi går mot förmågan att tjäna pengar. Så därav en osäkerhet fortfarande i kassan, men att den är välfylld är positivt. Att den kommer att behöva nyttjas är jag ganska övertygad om. Och jag ser väl troligtvis ett scenario om att vi behöver ytterligare kapital. Men det behöver inte vara negativt för det kanske kan ske till en högre kurs när vi har fått goda nyheter från bolaget i termer av volymavtal till exempel. Men vi går vidare på då ambitioner versus utfall. Ouch, vad menar jag med det? Jo, men bolaget har ju uttalat sig tidigare om var de står och hur det går. Och en kredibilitetsfråga blir ju då hur väl de lever upp till vad de själva har kommunicerat. Ja, då har jag gjort en inte alltför vetenskaplig undersökning. Jag har gått tillbaks till vad bolaget har kommunicerat historiskt om sin produktionsförmåga. Och vad de då har sagt om sina ambitioner för följande år. Och vilken omsättningspotential man får ifall man estimerar ett snittpris per termiskt gränssnittsenhet då. Så det är en hel del antaganden i det här. Och min uppmaning till lyssnaren är väl att räkna själv. Eftersom all data jag använder är publik. Jag har också använt ett snittpris som har vid någon tidpunkt var publik i en investerarpresentation och som har delgetts marknaden.
Så om vi bara ska förklara, vi går tillbaka till 2023. Då fanns en produktionsförmåga i Kina på 15 000 enheter per månad. Och i Göteborg fanns en produktionsförmåga på 25 000 enheter per månad. Man kunde alltså per år producera 480 000 enheter. Om vi bara antar då att de här 30 kronorna som vi vid någon tidpunkt har getts en indikation om, den kan vara högre, den kan vara lägre, men då får vi en omsättningspotential då på 14 miljoner om året. Och den faktiska omsättningen 2023, den var ju då 2,9 miljoner. Och det här har vi fått förklarat med att man gjort väldigt mycket utan kostnad för kunder, för man vill bevisa produkten och man vill göra testserier och så vidare. Men ändå så kan man ju se då att förmågan har ju varit mycket större än vad den faktiska omsättningen har varit om man gör de här antagandena. Går vi till 2024, då låg man väl kvar ungefär i samma produktionsförmåga. Men den faktiska omsättningen ökade då. Så det fortfarande fanns ju ett utrymme att sälja mer, men det går i rätt riktning. Men däremot så fick vi de första uttalanden i samband med kapitaliseringen av bolaget att man för året efter skulle kunna nå upp till 4,8 miljoner enheter om året under 2025 då. Så planen för året efter under 2024 att vi skulle nå 4,8 miljoner. Om vi tittar nu på vad vi ser ut att nå 2025, då siktar man initialt här nu på 100 000 enheter, men, vilket skulle ge 2 400 000 enheter på årsbasis. Men den här kommer inte att ske förrän i slutet av året. Och planen då framåt är en potential på att skulle kunna på längre sikt då gå upp mot, vi pratar nu kanske närmare 29 miljoner enheter. Det är inte någonting som är skrivet som bolaget har lovat på det sättet, men man pratar i termer om vad det skulle kunna innebära. Men om vi tittar också på vad det ser ut att vara för de här 300 000 enheter per månad som vi har fått bekräftat via årsstämman, via andra aktieägare, jag var inte där själv för att betona, men då skulle det kunna ge en produktionstakt på 7,2 miljoner om året. Så det jag säger är att någonstans i spannet här, 2,4 mot 7,2 upp mot 29 miljoner enheter om året, är någonstans där som bolaget uttrycker sig i termer av förmåga i framtiden. Och även om jag skulle sätta ett snittpris på 50 stycken, så får jag då en omsättningspotential på kanske 120 miljoner för 2025, och jag får en omsättningspotential 2026 på 360 miljoner. Men nu är ju den här 100 000 per månad i både Kina och Göteborg, den är ju försenad på grund av just förmågan att produktionssätta det här och tiden till kapacitet som jag var inne på. Och för så här långt, 12 månader rullande inklusive Q1, så är vi uppe nu i 8,4 miljoner. Så att vi är ganska långt ifrån den här förmågan att omsätta 120 miljoner. Ja, det var mycket siffror, men min poäng är att bolaget har haft ambitioner men inte infriat dem, och att den faktiska omsättningen är betydligt lägre än vad produktionsförmågan visar, och att nu produktionsförmågan och kapaciteten framåt förskjuts på framtiden. Men potentialen finns ju där fortfarande. Det är bara att det sker en fördröjning. Och att bolaget då, antingen underskattar man fördröjningen, eller så är man inte helt transparent med marknaden om det här. Och det är väl det som bolaget behöver bli bättre på. Men det är ju svårt när man är på börsen och vill dra in pengar. Då kan man ju inte vara alltid 100% transparent. Men det kommer ju de som är pålästa ändå att syna. Så att det är det här vi ska ha bevakning på. Hur snabbt det här realiseras. Och det jag säger är att det kommer ta tid. Precis som jag sa när det gäller tid till kapacitet. Och då blir det en tumme ner på ambitioner mot utfall. Men jag förstår också bolaget i de här frågorna. Man har lyckats ta in 200 miljoner på kort tid genom att hålla marknaden varm. Och det får man väl säga att det imponerar. Låt oss då titta då på utsikterna framåt. För nu har vi pratat ganska mycket utifrån mitt sätt att se det. Så en klok investerare lyssnar ju inte så mycket på mig då, utan lyssnar på bolaget. Så att, låt oss titta på vad vd-orden säger i Q1. Ja, då klickar man in och så läser man. Och jag tänker väl inte återge vd-orden till sin helhet, utan jag förväntar mig givetvis att lyssnaren läser själv och skaffar sin egen uppfattning. Men om vi tar ett urval av det som står,
så står det ju här väldigt positiv inledning att man satsar all kraft och energi på att etablera sig som en efterfrågad leverantör på den globala marknaden för elektronikkomponenter. Vilket är en fantastiskt spännande utmaning. Därigenom växer verksamheten kraftigt och vi kommer den närmsta tiden stå inför stora rekryteringsbehov. Då tänker man så här, bra, då är det affär på gång. Och jag tänker också, okej, då kommer burn rate i kassan att förbrukas snabbare eftersom vi ännu inte har den här produktionsförmågan som vi bygger för. Så lite hönan och ägget, en moment 22, att du måste bygga produktionsförmåga för att kunna sälja och det kommer kosta pengar. Det har varit min poäng här. Strategiska partnerskap. Man har ju då ingått en dialog med Henkel och det skriver man om här. Vår sedan tidigare inledda dialog med Henkel går nu in i sitt slutskede och vårt mål är snarast att nå fram till ett avtal. Det här blir ju då, vi kommer tillbaka till värderingen av bolaget sen, men det här blir ju givetvis en trigger för marknaden som ser att okej, nu har bolaget skrivit ett avtal med Henkel och där har man en produktionspartner. Bra, och då skänker det kredibilitet i relation till det jag pratat om tidigare då. För det står ju här, resultatet av detta partnerskap förväntas leda till att vi snabbare når marknaden. Så om du kommer ihåg vad jag pratade om den här ledtiden, att det kan ta flera år att nå den här produktionsförmågan. Och då uttrycker man sig här som att det behöver inte ta så exakt så lång tid då, som jag är inne på. Därför att Henkel bidrar i den att accelerera den agendan. Och då handlar det om att förstå vad det är som accelereras i den agendan. Är min syn på saken. Man har väldigt bra dialoger med kunderna. Behöver inte läsa ordagrant. AMD nämns ju som är ett väldigt starkt samarbete. Och så står det här om förstärkt förmåga till volymproduktion. Att man har inlett investeringsarbetet för att markant öka bolagets produktionskapacitet både i Kina och Sverige. Och det var det jag var inne på lite grann. Att det här kommer att krävas för att nå produktion och att det kommer ta lite tid. Det är min take på det. Forskning och utveckling, givetvis om man för att vara i framkant även i framtiden så måste man satsa på det. Jag gillar att man gör det. Man måste ju fortsätta att vara relevant för det. Konkurrenterna kommer att komma i fatt om det här tar för lång tid att produktionssätta. Det är också min absoluta uppfattning. Så att hur unik produkten än är idag så ska man inte förvänta sig att den kommer vara unik för alltid. Produktutveckling, ja, och business to consumer verkar takta på. Men sammanfattningsvis då, det här är viktigt att förstå och läsa. Man måste liksom vara duktig på att läsa vd-ord och tolka vd-ord. Det är också en av mina sporter som jag sysslar med. Då står det så här, det är förstås stora utmaningar i arbetet med att gå från ett litet företag till en större etablerad aktör på den globala elektronikmarknaden. Jag känner dock en stark tilltro i att alla medarbetare fullt ut engagerar sig och bidrar till företagets utveckling så att vi når högt ställda verksamhetsmål. Det är för mig en förmån att ha fått möjligheten att vara med och både bidra och leda den utvecklingen. Min tolkning av vd-orden är ju att han är realist och försiktig. Och det stärker bara min tes. Ja, och då blir det en tumme här åt sidan igen för utsikterna framåt. De är ju positiva utifrån att det finns god potential och med Henkel och att komma till massproduktion. Men vd-orden är i mina ögon lite försiktiga för att sänka förväntningarna. Och då blir det en tumme åt sidan på grund av det. Ja, och då ska vi gå in och titta på den sista frågan som är börsvärde. Och jag ger ju inga som helst rekommendationer, jag tänker högt och jag uppmanar alla att tänka, räkna själva. Det jag gör är att jag delar hur jag tänker i en modell som jag har tagit fram och använder i alla bolag där jag är investerad. Så ha det med dig när du lyssnar på nästa avsnitt. Och för dig som inte har lyssnat på mig innan så har jag någonting jag kallar för bubbeldiagram. Och det här är bland det som jag får mest uppskattning för av alla följare är hur jag ur ett pedagogiskt perspektiv försöker förklara relationen mellan rörelseresultat och börsvärde över tid. Och tittar man då på SOT som 2024 hade ett negativt rörelseresultat på ungefär minus 40-45 miljoner så var också börsvärdet i slutet av 2024 uppe på 550-600 miljoner och nu har vi kommit ner till en värdering runt 460 miljoner och då har jag också estimerat att
det här rörelseresultatet, det kommer ju flyttas åt vänster i den här grafen. Alltså vi kommer ha ett sämre rörelseresultat 2025 baserat på att vi ökar burn rate för att bygga den här förmågan, men vi realiserar inte affären ur ett intäktsperspektiv. Så jag räknar någonstans här runt minus 60 miljoner i negativ ebit för 2025. Och bolag som rör sig åt vänster, det här är min modell. Återigen, jag säger inte att jag har rätt, jag säger bara hur jag tänker. I min modell, när ett bolag flyttar sig åt vänster och är här ute på negativt rörelseresultat, då ökar risken. Och jag kallar det här för hypezonen, att man ska undvika investering eller vara försiktig. För det jag har sett i många bolag, det är att fallhöjden här, ner till ett base value på kanske runt 250 miljoner, att den är rätt hög. Och att när ett bolag inte lyckas realisera intäkter snabbt nog, så kommer marknaden att bli skeptisk och nedvärdera bolaget, hur positivt den ser ut framåt. Sen har jag också räknat på då 2026, att lyckas man då med den här omsättningen framåt, så har jag ändå rabatterat den, och jag tror då att man skulle kunna nå ett rörelseresultat som är minus 20 någonstans. Och då kommer den här förflyttningen att vända håll, alltså man gör U-svängen i rörelseresultat och går åt höger. Och går man åt höger så kommer man vid någon tidpunkt att lyfta sitt värde. Och speciellt när man går över brytpunkten för ett positivt kassaflöde eller positiv ebit. Det är den magiska, och då kan ju värderingen dra iväg. Och tittar jag då på min modell, då har jag kallat det att det finns en fallhöjd ner till 9 kronor. För då har vi ett värde på 250 miljoner. Om det här nu inte realiseras snabbt nog och kassan börjar sina. Och sen har jag ett base value, vad jag tycker är en rimlig värdering nu. Och nu sänker jag den här. Och varför sänker jag den då? Jo, jag sänker den därför att jag måste räkna bort den kassa som förbrukas under 2025. Jag räknar med att vi kommer bränna närmare 100 miljoner kronor innan vi har intäktsrealisering. Och min tidigare riktkurs då på 17,70 500 miljoner, då rabatterar jag den till 400 miljoner. För att det är helt enkelt så att jag räknar bort faktiska pengar från den värderingen. Men det kan ju också vara så att det kompenseras då av goda nyheter och förmåga då att intjäna pengar framåt. Och då ska man titta på den här riktkursen jag har. Och den har jag sänkt, men jag har fortfarande en riktkurs på 21 kronor och en värdering på 600 miljoner. Men för att det ska vara motiverat så behöver bolaget göra en vinst då på 50 miljoner kronor om vi tittar på en ebit multipel 12. Så att det som har hänt här är att jag ser egentligen att den här fördröjningen gör att jag är rädd att bolagsvärdet kommer sjunka ytterligare. Och jag är avvaktande i relation till det. Och återigen, jag sitter inte med någon sanning i det här. Jag vet inte hur det här kommer utvecklas. Jag har bara en strategi för att inte förlora pengar. Och jag bygger den på min erfarenhet. Att riskjusterad avkastning, och jag tror då att det är bättre att investera i bolag som kanske är långt ut till höger här och är undervärderade. Jag har ju exempel på det i min portfölj. Kassaflödet är positivt, men multipelvärderingen är väldigt låg. Så för mig blir det ju en fråga om alternativ avkastning. Alltså var kan jag tjäna pengarna nu i väntan på att tjäna pengar här sen? Så att jag har ingen annan ambition än att riskmitigera min portfölj. Ja, och då blir det faktiskt en tumme ner på börsvärdet eftersom jag är rädd att det kommer att gå ner. Och du som lyssnar på det här och eventuellt är investerad och besväras av det jag säger, jag tycker du ska flytta i så fall det fokuset från mig till bolaget. Det vill säga ett bolag som levererar, de kommer att uppvärderas. Så att om du tycker att kursen då går ner och att det inte är rättvist, så är det marknaden som bestämmer det. Bolagsvärdet kommer att vara det rätta över tid. Så att då har man ju då kanske en chans att göra en analys, fundera på hur mycket man tror på sin investering. Men det är ju bolaget som ska leverera. Bolaget ska leverera en vinst som uppvärderar bolaget. Så enkelt är det i alla bolag. Så att flytta fokus eventuellt från min analys till din egen och till bolaget, så blir det.
Ja, anledningen till att jag bevakar bolaget är givetvis för att jag tror på bolaget. Och jag är beredd att riskera att missa en uppvärdering för att jag har gjort fel, dragit fel slutsats. Men då är jag gärna med på tåget och köper gärna in mig på en högre kurs längre fram. För att vara med när allting ser väldigt mycket bättre ut. Så att jag kommer fortsätta bevaka bolaget och jag kommer fortsätta att ge uppdateringar eftersom jag tycker att det är väldigt spännande teknik. Men jag är väldigt ödmjuk inför de utmaningar bolaget står inför. Och jag tycker att den nya vdn här har satt tonen i att dämpa förväntningarna lite. Så det är ju bra. Men nu är det, jag har pratat, oj vad jag har pratat. Så att det är väl dags att sluta prata. Men nu gör jag det här helt kostnadsfritt. Och det vet du. Och ska jag fortsätta med det så behöver jag motiveras. Och det gör jag genom frivilligbidrag. Och jag tackar alla er som bidrar till min motivation att fortsätta genom de frivillig swish som jag får. Och vill du se mer av mina analyser så swisha gärna ett bidrag så kommer jag att fortsätta det arbetet. Tack för mig för idag. Vi ses!